som sagt, jag tänkte visa på det här med symbolisk debuggning av optimerad kod. Att säga att vi har en liten programsnutt här. Vi sätter A lika med 1 och B lika med 2 och C lika med A plus B. Och sen här nere så gör vi någonting med C. Till exempel skriver ut C. Och då inser man ju direkt att ja, det här går att optimera jättebra. Vad kompilatorn kan göra är att göra om all den här koden till bara en enda printf med %d och så tar man den här trean som det skulle bli av det hela, a plus b. Och om man nu vill stega sig igenom, man skulle kunna tänka sig att inte just i det här exemplet, men att i något annat exempel att det blir fel någonstans mitt i. Då kanske man vill sätta en brytpunkt här på första raden och så vill man stega sig ner. Och sen på till exempel den här raden så vill man göra print A. Jag vill veta både i debuggen så vill jag då göra print A i debuggen skriver. Jag vill veta vad A är för någonting. Men det är ju inte så lätt när man optimerar bort A. Det finns ju inte. Och den här programraden finns inte heller. Utan den här koden är helt borta. Och vad gör kompilatorn då? Och vad gör debuggen? Ja, en sak som vi kan göra det är att trots att den alltså har tagit bort variablerna så kommer den ihåg vad de skulle haft för värde. Att den på något vis håller reda på det. Och det skulle ju kunna vara så att om man tänker sig att istället att det baseras på någonting, att vi har ett annat exempel, x är lika med 17 och sen här nere så gör vi y är lika med x plus 3, men så är y bortoptimerad. Men den kommer ihåg det här, att y är egentligen samma sak som x fast 3 mer. Så att när vi här nu skriver ut x, ja då kan vi ju skriva ut att den är 17 för den variabeln antagligen finns kvar. Men om man försöker skriva ut y, ja i det enklaste fallet så skulle ju debuggen bara säga att den finns inte längre. Men om man har då i debugginformationen kommit ihåg att y är egentligen, 3 fast, egentligen x fast 3 mer, så skulle den kunna skriva ut 20. Och kör man det här i GDB som jag hade tänkt visa så kan man faktiskt göra så här. Trots att variablerna är bortoptimerade så går det att skriva ut dem. Däremot, om man försöker skriva ut adresserna. Adressen till x, ja, den kan jag skriva ut. Det blir liksom någon adress i minnet. Försöker jag skriva ut adressen till y? Ja, nej, det går inte för att den variabeln finns inte. Så det är ganska besvärligt för kompilatorn och debuggen att göra det här, men det går att göra till viss del. Och då kan man förstås fråga sig varför skulle man överhuvudtaget vilja debugga den optimerade koden? Varför inte bara debugga den ooptimerade koden? Är det den optimerade koden som kommer köra sen? Ja, dels det. Och det kan ju vara skillnader i beteende. Till exempel i C så är det ju jobbigt då att har man inte gett ett startvärde till en variabel och det är en vanlig lokal variabel, då har den inget definierat värde. Det är vilket skräp som helst som råkar finnas på den platsen i minnet som kommer att bli värdet av variabeln i. Så gör jag så här då att jag använder i som index till en reindexering. Så beror det ju helt på vad som råkade finnas i om det här är en tillåten adress inne i arrayen eller om det ger segmentation fault och alltihopa kraschar. Eller att det blir helt fel resultat. Och vad som råkar finnas i minnet på den platsen, ja, det beror ju på vad programmet har gjort innan. Om den har gjort en massa saker med kod här som är bortoptimerat, då kan det mycket väl vara så att den platsen i minnet innehåller något helt annat när man kör debuggen. Respektive när man kör optimerad kod, respektive när man kör ooptimerad kod. Så därför måste man
kunna debugga den optimerade koden. Sen har man ett problem till, och det är att kompilatorn vet att det här är ett definierat beteende. Så den kan få för sig att göra väldigt konstiga saker ibland. Just det här med odefinierat beteende i C. Att standarden tillåter att systemet gör vad som helst. Det kan vara att den kraschar, det kan vara att den ger fel resultat, det kan vara att den ger något vettigt resultat. Därför så kan kompilatorn egentligen kompilera det här till precis vad som helst. Den sak man får se upp med sin. En sak till som vi kan ta upp nu i samband med optimering. Det är, hittills har vi bara tittat på optimeringar inuti en enda funktion, en enda procedur. Visserligen olika basic blocks då, men det är fortfarande inne i samma procedur. Men när man anropar en annan. Kommer ni ihåg hur printf egentligen funkar i C? Printf får ju den här formatsträngen och sen får den de värden som den ska skriva ut. Så att det här är något som interpreteras under körning. Den tittar på strängen, aha, procent, vad är det för något? Jo, då ska det komma någon grej. Det betyder ett heltal. Ah, då ska vi ta det här heltalet. Det där skulle ju gå att optimera ganska bra. I och med att den tittar på, ja, vi ska skriva ut det här. Och vi har en variabel som den kommer att vara utbytt mot, i det här fallet 3. Om vi tar det här exempel istället. Det här skulle ju den kunna redan vid kompileringstillfället faktiskt hitta och se att det här, vad ska jag skriva ut? Jag ska skriva ut en 3, tecknet 3 ska jag skriva ut. Men normalt så görs inte den här typen av interprocedurell optimering för att det är så svårt att göra. Printf-funktionen ska ju klara vad som helst, så att jag skulle behöva göra en specialversion av printf-funktionen och lägga. Det går att göra. Ni har ju dels inlining. Har jag en liten enkel funktion, int, låt oss säga plus, int x, int y, den bara lägger ihop return x plus y. Den bara lägger ihop x plus y. Och sen i koden som anropar den här så har jag på variabler som antagligen har vettiga värden. Jag kan ha en c också. Och sen gör jag c är lika med plus x, y. Där kan kompilatorn inline. Det vill säga den ser att det här. Ja, det är ju samma sak som det där, och jag skickar värdena. Så att det där kan den byta ut mot c är lika med x plus y. Att faktiskt göra det som funktionen gör. Men man får vara lite försiktig som vanligt då, för att det kan bli väldigt mycket kod. Och kanske är det snabbare att ha koden på ett ställe och anropa den än att faktiskt lägga ut den på alla ställen där den behövs. Det kan man säga till i C++, man kan säga till där. I C++ kan man ju skriva inline. Eller ha med, jag tror att om man lägger hela funktionsdefinitionen, inte bara deklarationen, i klassdefinitionen så blir det automatiskt inline, men det går att skriva inline. I C har det traditionellt varit så att man måste göra makro för att få komma. Men kompilatorn får ju egentligen göra vad som helst. Bara det blir samma effekt av det den gör. Så att kompilatorn kan inline. Nu vet inte jag hur pass bra GCC gör när den kompilerar C, om den faktiskt gör det här eller den inte gör det. Men det är fullt möjligt att göra det. Okej. Då tror jag att vi ska lämna optimeringen och gå över nu till kodgeneratorn. Och som sagt, det kommer bli en ganska kort beskrivning av kodgeneratorn, för jag tycker så här att väldigt mycket av de andra teknikerna i kursen har man stor nytta av. Kodgeneratorn är en sån här sak som det här behöver jag veta om jag ska skriva just en kompilator som genererar kod för en maskin. Men ska jag parsa saker, ska jag parsa konfigurationsfiler och sånt, så är just kodgeneratorn den mindre viktiga delen. Men man har nytta av att förstå det ändå för att veta vad kompilatorn gör med ens program.
Och vad är det den ska göra? Jo, val av instruktioner förstås. Har man en arkitektur med väldigt många instruktioner så kanske det finns färdiga instruktioner för att kopiera hela block av data från en plats i minnet till en annan. Eller så kan man göra det i form av en vanlig loop. Och det gäller att välja lämpliga instruktioner. Vi har ju också registerval, registerallokering. Att i processorn så har man ett begränsat antal register. Och man vill förstås använda dem så mycket som möjligt för sina variabler. Eftersom de är så mycket snabbare än att hämta saker ut i primärminnet. Och apropå primärminnet och minneshantering. Och då menar jag inte det här med malloc och free, för att det är ju något som programmet anropar. Utan här handlar det om var lägger jag ut variabler. Till exempel stackframen, hur ser den ut? Vilka variabler ska finnas på vissa, vilka ställen? Variabeln x, variabeln y, variabeln z. Och kanske till och med så att y och z hamnar aldrig på stacken för att de ligger i register. Så mycket som möjligt vill man gå i register. Sen beror det också på vad det är för maskin som man genererar kod för. Och vi har ju pratat om redan i början tror jag att slutprodukten av kompilators jobb kan vara ett antal olika saker. Vi har ju det vi kallar absolut maskinkod, instruktioner. Och man har också lagt in precis vilka minnesadresser allting ska vara på. Var variablerna ska ligga, var funktionerna som man ska anropa ligger. Det där är ganska ovanligt, för där ska man länka ihop det där med någon annan absolut maskinkod. Så blir det väldigt besvärligt, för att tänk om de har valt samma minnesadress. Så att det vanliga är relokerbar maskinkod, det man brukar kalla objektkod. Kod som, det står liksom att funktionen finns på adressen F som är funktionens namn. Och sen får då länkaren välja var det där F:et ska vara. Var någonstans ska den finnas. Och kanske inte att man gör maskinkod utan man gör assemblerinstruktioner istället. För att varför generera maskinkod? För man har ju normalt en assembler som kan översätta de här assemblerinstruktionerna till maskinkod. Och så har vi ju det här med diverse typer av virtuella maskiner. Som Javas virtuella maskiner eller .NETs virtuella maskiner. CLI heter det vi har. Och vad är det man vill göra då för att göra bra kod? Ja. En väldigt viktig sak, det är just att undvika att jobba med primärminnet. För att som sagt, primärminnet är väldigt långsamt jämfört med processorsregister. Så håll registren sysselsatta kan man säga. Och nästa sak är ju att undvika att flytta saker mellan register. Säg att vi har en enkel maskin med tre register, 1, 2 och 3. Och så lägger vi saker här, en variabel A. Eller vi kan ta x där bortifrån. Och så y. Och sen har vi ett resultat z. Och sen har vi t som ska hamna någonstans. Och då lägger vi den där. Men sen behöver vi jobba med x igen. Ska jag kasta ut y och återanvända den här för x? Nej, då hade det varit bättre att jag hade kastat ut den där och lagt t där. Och sen haft kvar x. Så att undvika att flytta saker mellan register. Och just det där med registerallokering, det är ju ett optimeringsproblem då, som är ganska svårt. Alltså optimering i betydelsen att hitta ett optimalt resultat. Och även det här med instruktioner. Och det här beror ju också på vad är det för typ av maskin om det nu är en fysisk processor vi ska generera kod för. Ni kommer ihåg kanske de som har gått datorteknikkursen att vi har ju om vi ska generera kod för en riktig maskin här,
Vi har ju dels det vi kallar SISC-maskiner med väldigt många och komplicerade instruktioner. Och så har vi RISC-maskiner med färre instruktioner och ger ofta bättre kontroll från assemblerkoden, från maskinkoden, av vad processorn gör. Man kan styra med. Har man en SISC-arkitektur som X86 eller AMD64, så egentligen, har ni tittat på hur de processorerna är uppbyggda? Egentligen kärnan är en RISC-maskin som, skulle man kunna uttrycka det, interpreterar SISC-instruktionerna. Eller emulerar i mikrokoden, kanske rätt formulering. Så att egentligen så är det en RISC-maskin under SISC-maskinen. Men man använder då X86 eller AMD64 instruktionerna som, skulle man kunna säga, en virtuell maskin. Sen har vi de här very long instruction board, där man har väldigt många bitar i instruktionen som så att säga styr delar av processorn mer direkt. För att med SISC och RISC-instruktioner så först har vi ett avkodningssteg och sen ska den då välja vad ska jag göra med de här olika delarna av processen, vilka register ska jag använda. Här kan man då ha enskilda bitar som direkt styr vad som ska hända. Så att där har man ju, skulle man kunna säga, skippat avkodningssteget och gör det, låter kompilatorn generera kod som styr de inre delarna av processen på ett helt annat sätt. Så här har vi egentligen tre nivåer av hur mycket kontroll man har över processorns inre arbete från maskinkoden. Och det blir ju lite olika jobb att välja instruktioner. Ska man generera sånt här så måste man ha väldigt god koll på vad processorn gör för någonting. Jämfört med om man använder X86-maskinkod. Ytterligare en sak som tillkommer här nu som kompilatorn då ska göra det är att kompilera för dels det här med parallellism och lokalitet. Och vad är det där? Med parallellism menar jag normalt inte då att man startar flera trådar och kör på olika kärnor, utan här menar jag instruktionsnivå parallellism. Ni känner igen det här med pipelines. Att ska man köra en maskininstruktion i processorn, så först har vi det här hämta. Vi ska hämta den till minnet, eller från minnet, eller cachen då, om man har tur. Sen ska vi avkoda, så hämta, avkoda. Och sen ska man göra en massa saker. Man kanske ska hämta mer saker från minnet, man ska hämta saker från register. Man ska räkna, man ska lägga tillbaka saker till register, kanske till minne. Ja, det är massa grejer som ska göras. Och moderna högpresterande processorer gör ju så att istället för att göra allt det här för en instruktion och sen när man är klar så börjar man med nästa. Så här har vi, börjar vi när hämtningsdelen är klar, så hämtar vi nästa. När avkodningsdelen är klar, ja, då är avkodningshårdvaran i processorn ledig. Då kan vi börja avkoda nästa och så vidare. Och här så kan vi då sätta igång nästa. Ni känner igen det här med pipeline. Plus att den här pipelinen, den gör man bara det här och sen har vi ett hopp. Vi har go to X någonstans. Vi ser att här någonstans när vi ska utföra instruktionen så ser vi att ja, här måste vi hoppa någon annanstans. Då skulle man ju behöva flusha den här pipelinen. För att nu ska vi, är det en helt annan följd av instruktionen här borta vid X som vi ska köra. Och då kommer det kanske ordna med spekulativ exekvering. Att den väljer att jobba vidare med det som den tror kommer att göra. För är det här ett villkorligt hopp? Om jag har ett villkor så ska vi hoppa till X. Ja, låt oss räkna med att vi inte hoppar. Ja, då är det bara att fortsätta efter hoppinstruktionen. Eller, om vi tror att vi kommer att hoppa,
Då börjar vi jobba här borta vid X med de instruktionerna som står där. Och chansar på att vi ska hoppa dit. Så att i pipelinen så ligger instruktionerna här borta. Sen förstås om man inte gör hoppet, ja då kanske man måste flusha alltihopa. Och mycket av det där nu för tiden görs ju i processorn. Man skulle ju kunna tänka sig att kompilatorn talar om för processen att jo, nu räknar vi med att nu ska vi göra det här. Men moderna processorer gör ju väldigt mycket smarta saker i processen. Till exempel ser under programkörningen vilka hopp som kommer att göra, som görs oftast. Och kan då välja vad den tror att man kommer att göra. Och så väljer den om den ska jobba vidare här nere med instruktionerna som följer eller här borta. Och nu vet jag inte riktigt om det går att göra så, men jag tror att det även finns processorer som spekulativt exekverar bägge, både där och där. Det vet inte jag om det funkar, men man skulle kunna tänka sig att man gjorde det. Och sen bara kasta bort de saker som visar sig inte behövs. Men det där är ju sånt som sker under maskininstruktionsnivå. Vi har ju pratat om olika nivåer som man jobbar på. Att man jobbar på C-nivån, där man inte har riktigt koll på vad maskininstruktionerna blir. På maskininstruktions- eller assembly-nivån. Och sen på den här nivån som är under. Och det här är att processorn väljer spekulativ exekvering. Och pipeline, det är något som sker under den nivån. Så det kan ju kompilatorn egentligen inte göra maskininstruktioner som styr. En annan sak, lokalitet. Ja, vi såg, ni vet, registren är mycket snabbare än minnet, men vi har dessutom cache-nivåer i flera steg. Och man vill ha som saker så mycket som möjligt i cachen. Därför så ska man jobba med data som ligger på ungefär samma ställe i minnet. Och som vi pratade om förut då, det här med att loopa igenom en matris. Om man ska gå i X-led först eller Y-led först. Det har ju också med lokalitet att göra. Att det minnet är utlagt så här, det här är raden av matrisen. Gör jag det där och sen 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 det där. Ja, då blir det dålig lokalitet. Gör man det däremot i rätt ordning, då kan vi hämta in det här i cachen, sen det där i cachen och sen det där i cachen. Och processen kan dessutom hämta in saker i förväg. För det verkar som att vi jobbar med nästa grej. Och det där är också sånt som processorn gör åt oss som vi egentligen inte kan generera kod för. Det här med hämtning i förväg. Däremot att göra saker i rätt ordning, det kan kompilatorn välja. Parallelism och lokalitet. Men ganska mycket är faktiskt sånt som programmeraren måste göra när det gäller lokalitet. Till exempel går man igenom, kanske inte en array, en matris på det här viset som vi såg. Det kanske kompilatorn kan klara av att fixa åt oss. Men låt oss säga att vi har, som ett exempel, vi har en array och i arrayen så ligger noderna i en länkad lista. Går man igenom, vi ska se, jag har ett körexempel här på hur lång tid det faktiskt tog. Går man igenom, nu har vi 1 miljard stycken så här. Går man igenom dem i arrayen här på en dator som jag testade. Så att vi tittar på den platsen, den liksom plats 0, sen plats 1, sen plats 2, plats 3 och så vidare. Loopar man igenom i arrayen så 1,10 sekunder. Och 1 miljard element, det är ju datorer går snabbt nu för tiden. Gör man så att det här är en länkad lista. Så att den här, varje nod har en next-pekare som pekar på nästa. Och så följer man den länkade listan, följer pekaren. Länkar lista i ordning.
Då när jag provkörde 1,64 sekunder. Det blir ju lite mer tid, för nu ska man liksom ta den här pekaren och lägga den i pekarvariabeln. Det är liksom inte bara att ta nästa plats i dig. Sen kör vi länkad lista i oordning. Det vill säga, jag gör om pekarna här. Så att vi slumpar. Vi börjar med den första, sen kanske vi hoppar hit. Sen kanske vi hoppar dit. Sen hoppar vi dit. Och sen hoppar vi dit. Det vill säga, de kommer i slumpmässig ordning. Det är fortfarande precis samma operation som man gör. Ta den här pekaren, lägg den i variabeln som pekar på aktuell plats. Men nu har vi inte samma lokalitet längre, utan nu hoppar vi runt hit och dit. Och när jag provkör det då, 147 sekunder. Så där ser man ju att det där är ju inte något som kompilatorn kan göra åt oss. Utan det där måste vi som programmerare fixa själva. Och det blir liksom 100 gånger långsammare om man inte har lokalitet. Vilket inte är orimligt att cachen kan ju mycket väl vara just 100 gånger snabbare än vad primärminnet är. Så det är lite det som är skillnaden mellan datororienterad programmering och objektorienterad programmering. Att objektorienterad grupperar man massa olika data i en grupp. Så att om man ska söka igenom till exempel alla positioner liksom, alltså som delobjekt i ett objekt, så blir det ett stort hopp så man tappar catching. Ja, alltså man... Det är det. Jag skulle vilja säga så här att om jag har, om vill liksom ha information om någonting som liksom ett mätvärde, för jag ska ha datum och tid och temperaturen och felgränser och så samlar det på ett ställe. Om jag har det i en strukt eller om jag har det i ett objekt spelar inte så stor roll kanske, utan det ligger i bägge fall samlat. Jag tänker att man har... Om du säger att varje objekt har fem grejer. Antingen så har de en strukt där de ligger liksom lokalt efter. Eller så har de i fem separata grejer. Så du kan söka om exempel du söker igenom alla temperaturer. Då går det snabbare om du har dem i en array om du har dem utspridda. Skulle jag vilja... Jag vet inte om jag skulle säga att det är objektorientering så mycket som... Utan det är... Om man tänker dator. Ja, nej, jag skulle säga så här att objektorientering, brukar man ju säga att ja, det är ju med att det är en massa små funktioner som man måste hoppa till hela tiden, getters och setters. Och de är på olika ställen i mitten, så att instruktionscachen funkar sämre. Men ja, nej, jag kan inte riktigt svara på det här med att jag tänker mig att det är inte en frågan om objektorientering eller inte objektorientering, skulle jag säga. Om man lägger saker i alla saker tillsammans i en array, eller om man lägger de grejerna som hör ihop fast olika datatyper tillsammans. Det är... Ja, jag tycker att det är lite ortogonala saker. Men det kan ju mycket väl bli så att det blir den effekten baserat på hur man brukar programmera när man programmerar enligt det paradigmet. Ja, nu svann jag bara. Jag kan inte riktigt svara. Nu ska vi se. Vi kan ju titta lite på hur man kan göra en enkel kodgenerator. På riktigt är det alltså ganska svårt. Riktiga kompilatorer gör en massa smarta saker, men man kan göra det väldigt enkelt för sig. Man kan ha mallar för hur det här funkar. Om vi har tre adresskod, till exempel x är lika med y plus z. Och så har vi variablerna x, y och z i minnet. Då kan vi ju ha en mall som säger att det här ska översättas till maskininstruktioner. Och nu hittar jag på någon sorts assembler-syntax här. Att jag flyttar från
minnesadress Y till register R0 med bovinstruktion. Beroende på vad det är för assembler som man har så kan det vara att man skriver dem på annat sätt. Och sen, om det i den processen finns ett sätt att hämta en plats i minnet, Z, och lägga till det till R0, ja, då kan man ha den instruktionen. Och sen ska vi ju lägga resultatet till X. Så från R0 till X då, med, om kopieringen går åt det hållet. Gör man det här då, och har, låt oss säga, A är lika med B plus C, och sen D är lika med A plus E. Det här kan ju vara någonting som från början i kärnkoden bestod A, D är lika med B plus C plus E. Men det här A är en temporär variabel i tredjedelskoden. Gör vi samma mall här, då blir det ju någonting i den här stilen. Move B till register R0. Lägg till C till register R0 och flytta tillbaka från R0 till A, eller flytta resultatet från R0 till A. Sen tar vi nästa. Vi ska ha A. Vi flyttar A till register R0 och nu börjar ni se här att med den här enkla mallen så blev det lite dumt här, att jag kopierar den och sen kopierar tillbaka. Jag ska lägga till E till R0 och sen på slutet då så ska jag kopiera R0 till variabeln D, så kopieringarna går åt det hållet. Det där blir ju resultatet enligt den här enkla mallmetoden för att generera kod. Men vi kan optimera lite grann. Och då brukar man tala om peephole eller nyckelhålsoptimering. Att man tittar bara på, låt oss säga, två instruktioner i taget. Till exempel de här två. Här ser vi att vi kopierar från R0 till A och sen kopierar från A till R0. Det var ju rätt onödigt. Så. Och där så ser man att det där kan vi byta ut till. Vi kan inte ta bort det helt och hållet, för att vi vill ju enligt den här koden ha resultatet i A. Men i alla fall den där kan vi ta bort. Så att vi kan då göra den här enkla optimeringen. Och så kan man då göra om man har en maskinberoende optimerare på slutet som bara tittar på assemblerkoden och gör. Men man får väl säga då att riktiga kompilatorer, där görs ju väldigt mycket jobb i kodgeneratorn, och man har inte den här enkla mallmetoden på det här viset, utan man väljer att göra instruktioner på ett mycket smartare sätt. Okej. Jag vet inte om jag ska säga så mycket mer om kodgeneratorn, utan låt oss prata lite om tenta och projekt och sånt här. Om det inte är några frågor på kodgeneratorn. Ni märker att det var ganska kort om kodgeneratorn. Vi har ju alla brukar alltid vara intresserade av tentan, så jag säger vad om den. Ni kan titta på webbplatsen, att där finns inte gamla tentor i den här kursen, för att det här är första gången den kursen ges, men nästan samma kurs har getts då, för ett annat program. Och där kan ni titta på gamla tentor, och jag kommer att göra ungefär likadant. Tanken med tentan är att man ska testa grundkunskaper och ge godkänt eller icke godkänt som betyg. Och det som är viktigt på tentan är egentligen i första hand faserna.
att man vet vilka de är och fattar dem. För att grunderna när man bygger kompilatorer är just det här med faser. Och att vi har koll på liksom scannen, parsen och så vidare. Att vi vet vad de gör för någonting och kan förklara. Och därför har brukat göra så att först har man en uppgift där man ska berätta vilka faserna är. Och så ska det vara minst 8 av 10 poäng och sånt på det för att bli godkänt. Så att man har koll på faserna. Sen brukar jag ha, ibland i alla fall, en skriv en sån här handkodad prediktiv recursive descent parse. Att man kan det där med en funktion för varje icke-terminal och sen if-satser som tittar på aktuell token för att veta vad den ska anropa för något. Och matchfunktionen kommer på. Så det här är bra saker att fokusera lite. Men ni ser ju på de gamla tankarna vad det finns mot. Det finns lite instuderingsfrågor också som ni kan kolla på. Och sen det här med labbarna. Vi har ju sagt tidigare att labb 1-6 är obligatoriska för betyget 3. Sen har vi den här labb 7 där man ska generera kod för en stark maskin, så för labb 4, för betyg 4. Och sen när man har betyg 5 då ska man göra något enkelt projekt, inte något komplicerat projekt. Det ska inte ta längre tid än säg labb 7 eller labb 6 eller något sånt. Och prata gärna med mig då. Och det, tanken är förstås att det ska vara klart till ungefär vid tentan då, men hinner man inte färdigt så kan det ta lite längre tid. Det är inte någon panik med det egentligen. Så. Och som vi nämnde också, det är ju en extra insatt labb nu nästa, nej, i januari då, har jag förmatt det var. Men jag kommer inte ihåg när den var nu, men det står på Blackboard och i Kronos. Frågor på detta? Vad bra, då är jag faktiskt klar. Tack för att visat intresse.